Varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Strukturpodden klart. Det är jag som är David Stjärnholm och idag handlar det om hur du kan jobba effektivare hemifrån. Men först, den senaste pandemivågen har satt käppar i hjulet för dig som tänkt få strukturhjälp av mig på plats hos dig och dina kollegor den närmaste tiden. Men visst kan jag hjälpa dig med strukturen ändå? På distans genom min onlinekurs Skaffa superstruktur som motsvarar den heldagskurs som jag ofta håller i verksamheter runt om i landet. Nu kan du få ett gratis smakprov på onlinekursen. På min sajt på stiernholm.com, så finner du lätt en länk till smakprovet. Välkommen att testa! Ja, av allt att döma tycks de av oss som kan vara hänvisade till att arbeta hemifrån ännu en tid framöver. Igen. En del trivs väldigt bra med det, medan andra är eller trötta på detta långa undantagstillstånd. Hur påverkar hemifrånarbetet vår effektivitet egentligen? I en färsk japansk studie där forskarna tittade närmare på effekterna av hemifrånarbete vid fyra större tillverkande företag visade det sig att välbefinnandet hos deltagarna gick upp, men att den allmänna effektiviteten gick ned jämfört med vid arbete på kontoret. Vad var det som gjorde att effektiviteten blev sämre? Jo, forskarna fann, baserat på deltagarnas svar, tre huvudsakliga faktorer. Den första, dåligt hemmakontorupplägg. För många av deltagarna var den fysiska arbetsplatsen hemma avsevärt mycket sämre än den på kontoret, nämligen. Den andra faktorn, svårt att nå nödvändiga dokument från distans. Deltagarna hade mindre tillgång till de digitala dokument och system som de var beroende av för att få utföra sitt jobb nämnas ska här att själva studien genomfördes tidigt under pandemin, så kanske var infrastrukturen inte riktigt på plats. Och den tredje faktorn, dålig kommunikation med kollegor och kunder. Många deltagare upplevde nämligen att de digitala mötena inte fullt ut kunde nå upp till den kvalitet som de fysiska mötena har. Jag förmodar att du vid det här laget har mejslat fram ett upplägg för hur du arbetar hemifrån som du trivs med, men kanske har du ännu inte funnit den helt perfekta lösningen Åtminstone för mig så finns det alltid något jag kan förfina för att arbetet ska gå ännu lite smidigare. Så, idag, förbättra dina förutsättningar för effektivt hemifrånarbete ytterligare ett snäpp. Gör så här. Om du just nu arbetar hemifrån, se dig omkring. Om du istället är något helt annanstans, tänk efter på hur du har det på ditt hemmakontor och så frågar du dig, vad i ditt hemmakontorupplägg skulle du kunna förbättra för att kunna arbeta ännu smidigare? Kan du skapa mer yta för något material eller för något arbetsmoment där det är för ont om plats? Skulle det vara smidigare att sitta på en annan plats hemma än du gjort hittills? Kan du göra något för att få arbeta med färre distraktioner och avbrott och istället mer fokuserat? Är det något som du råkar se i onödan som får dig på andra tankar när du behöver koncentrera dig? Kan du hitta på ett sätt att dra dig undan eller stänga om dig mer än du gjort hittills? Kan du förfina något för att hålla uppe humöret och arbetsglädjen under dagen? Lägga till något kanske? Eller ta bort någonting? Behöver du skaffa dig tillgång till någon data också hemifrån som du har svårt att nå då du inte är på kontoret? Om du kommer på något som kan förbättra ditt hemmakontorupplägg ett varv till, definiera vad som är det första minsta steget du kan ta nu direkt. Är det fler saker som du kommer på att du skulle kunna göra men som du inte har tid till just nu, lägg till dem på din att göra-lista så att det blir lätt för dig att förfina dina arbetsförutsättningar steg för steg vidare. Ta så det första steget nu med en gång. Det är väl en bra start på det nya arbetsåret, är det inte. För om du förfinar ditt hemmakontorupplägg ännu ett snäpp kommer du att kunna arbeta än mer effektivt också den närmaste tiden. Du trivs mer under dina arbetsdagar, även om du helst av allt skulle vilja komma tillbaka för att arbeta främst på kontoret igen. Förresten, i den här studien som jag nämnde så visade det sig att hela 74 procent av deltagarna önskade få arbeta någon eller några dagar per vecka hemifrån också när pandemin är över. Och det känner jag igen från vad många av mina kunder vittnar om också. Att ha optimerade hemmakontorupplägg är alltså något vi har nytta av under överskådlig framtid, pandemi eller inte. Vad för lösning för hemifrånarbetet är du särskilt nöjd med som du har fått till? Berätta för mig om den. Jag är ju nyfiken. Så du når mig som vanligt på david Tack för idag och på återhörande nästa vecka.